Det här är ju Perkils del, en historisk plats. För 2000 år sedan så var det väl här som bebyggelsen i Kils tätort startade. Och nu är vi här för att utveckla platsen med ny bebyggelse. Idag så startar vi byggandet utav vägar för Lövenstrandsområdet. På något sätt så tycker jag det känns historiskt det här. Alltså, för jag tror ju att det var det här området som Kil började bebyggas för mer än 2000 år sedan. Och då var det som var viktigt då och säkert var utgångspunkten för byggnationen, det var goda kommunikationer som då var sjöleden. Idag är det andra kommunikationer på väg och på järnväg och flyg. Alltså samma varumärke för Kil för 2000 år sedan som också står sig idag. Det här ska stå klart i början på maj och därefter så har Runnevårdsområdet fritt tillträde då till sina tomter. Ja, vi får ett fantastiskt fint läge, fin utsikt och alltså vi ser hela Fryksdalen öppna sig mot norr och bakåt har man den centrala Kil med sin service.